Jaha. En park i Mosambik. Maputo. Här har vi Indiska oceanen. Här har vi en nöjespark. Vad tycker vi ska se vad som händer här framme. Det kan vara diverse. Massa svarta kvinnor som skriker. Jag vet inte vad de säger riktigt. Vi ska gå och höra med lokalbefolkningen om vad som händer. Jaha. Ja, de har tappat bort några barn. Nu ska vi se. Ja. Hej, hej, hej. Tjena. Hej, hej, hej. Jajamensan. Jajamensan, vad roligt. Ja, det tar stopp här. Och det är Christer och Peter då. Vi bryter.